inte jag. Ja, men så här, nu ser det ut så här. Det är bara... Mm. Vilken av dem? Ja, den med vitt. Ja. Hon är syster till den som står precis här. Jaha, Den är till Ludvig Champion sätter mikrofon. ja men gud, det är lite luddhuvud på den där. Och det är sån rygg också. Det är också en familjeförmåga. Ja. Hoppar som fasen. Ja. Men Men det är svårt. där vet jag nu. De är ju lite speciella i psyket. Alltså, jag har sett många som man har sett oss som de har visat. Det är synd. Ja, temperamentet är inte helt liksom på... Det är inte som den andra. Nej. Ja, vad ni vill. Han vill Ja. hellre med tjejerna. Ja, men precis. Jag har inte fattat, de är lite för långt bort. Det var lustigt att du säger det, för jag hade ju en Ludvig Champion av Konrad som var väldigt special. Alltså. Var det Sassa? Sassa var det. Ja. Just det. Han är här för att han ska bli filmad, så det är ordning och reda på den här killen. Mm. Där kan du inte gå under. Hur mycket hästar är det här? Vilken jobbig fråga. Nej, men vi har 24 boxar plus det där. Och det där är bara gästar. Det är 24 plus den här. Ja, det är 20 boxar. Vad är det här som uteboxar Ja, eller? och det är de som är här och tränar. Men vilken, vad bra.